Hallå allesammans, välkomna tillbaka till en ny video på Fotbollssnack. Idag är den andra avsnittet av den här serien där vi väljer ut en position som vi tycker vi kan förbättra i ett lag med en specifik värvning. Och Josef är med oss igen. Ja, tack. God morgon. Men då kör vi igång helt enkelt. Och vi fick väldigt många förslag från er. Och en av de klubbarna som var mest efterfrågade var Arsenal. Så hur hade vi tänkt där, Josef? Ja, vi kom överens om ett konsensus att Saliba kommer förmodligen göra ganska bra ifrån sig i Arsenal. Så vi ville hitta någon mittbackspartner till honom. Precis då, Saliba som en ung mittback som värvades förra sommaren till Arsenal men har spenderat den här säsongen på lån hos hans moderklubb då, Saint-Étienne, där han har gjort det väldigt bra i den franska ligan och är en väldigt lovande fransk mittback. Då har vi tagit fram ett förslag som vi nämnde även förra videon. Det är Ibrahima Konate, 20-årig mittback från Leipzig. Och varför vill du ha honom bredvid Saliba? Jo, jag såg honom lite som en lillebror då till Upamecano tidigare. Nu har jag öppnat upp ögonen lite mer för honom nu när jag kollat och researchat lite mer på honom. Han verkar väldigt följsam, han är ändå stor och stark, liksom snabb. Jag gillar såna mittbackar. Och liksom fransk, även ung. Jag tror att det är bättre att satsa på unga killar. Kanske inte för tillfället och de kanske inte har kvaliteten på direkten. Men över tid så tror jag att det kommer gynna laget. Speciellt när de liksom kontinuerligt får spela tillsammans. Konate och Saliba, så tror jag att de kan bilda ett väldigt bra mittbackspar. Precis, så Mikel Arteta har ju visat att han ger speltid till unga lovande spelare. Konate är ju en av de absolut mest lovande mittbackarna i världen. Senast när vi pratade så tyckte jag ändå att du hade en bra punkt eller något liknande. Bara tanke att man ändå skulle kunna behålla David Luiz, eller? Jag hade gärna sett att de behåller dem, för att det är en lång säsong och Premier League är en tuff liga med 38 matcher, och att ha ett ungt mittbackspar kan vara farligt i sådana situationer. Så att jag tycker att definitivt att man bör behålla någon av dem. Det spelar egentligen inte någon roll vilken det är, men det är framförallt Luiz jag hade velat lyfta, som har de här ledaregenskaperna och han kan vara en mentor till de här två yngre mittbackarna då, Saliba och Konate, eller om de plockar in någon annan. Ja, exakt. Men jag undrar bara lite mer så här ingående vad du tycker just nu. Ska han liksom starta matcher kanske, att man får bättre resultat då, eller ska man liksom satsa på Konate redan från början, den här unga mittbacken vi vill ta in, och liksom han kanske inte får resultaten på direkten men över tid? Det är svårt att säga, för att vi vet inte hur bra Saliba hade passat ihop med någon annan på förhand, och det finns ingenting som är säkert inom fotbollen. Det är viktigt att ha någon som kan agera lite skydd för de här två yngre spelarna, och det är många matcher på säsongen som jag nämner, speciellt med Arsenal som vill spela i Europa och så vidare. Och då är det väldigt många matcher de kommer att spela under säsongen, speciellt i England då, 38 ligamatcher plus 2 inhemska kuppor. Så det kommer finnas tid att spela alla tre mittbackar i så fall, så jag tycker inte man behöver vara orolig över just det. Det är en annan grej vi också har tänkt på. I alla fall jag är ju då att Konate har varit skadad en del. Han sträckte väl någon muskel nu och har varit borta liksom väldigt länge. Så man kanske kan få någon för lite billigare, även om liksom Leipzig skulle kanske inte ha något att förlora bara på att liksom börja spela honom igen. Och vi har tagit fram lite andra alternativ. Jag tycker att vi kan börja med det lite äldre alternativet, som är Nathan Ake, Bournemouth-backen, som är tidigare från Chelsea, 25 år gammal. Anledningen till att jag ville ta upp honom är för att det är ett lite säkrare val. Samtidigt så finns inte det höga taket som det finns med Konate. Jag ska inte säga att jag har jättemycket koll på Nathan Ake, men han känns liksom som en av de här spelarna som är liksom för evigt ung. Han känns ganska riskfylld, han gör dumma grejer, känns det som. Jag vet inte hur du ser på det. Han har ju mognat mer och mer, och jag tycker han har passat väldigt bra i Bournemouth. Det är en ganska jobbig uppgift att vara mittback i de här klubbarna som är på nedre halvan i Premier League. Ja, det där låter jättelogiskt. Det drar en parallell till vårt andra alternativ då, som du kom på själv, Kabak från Schalke. Han var ju Stuttgart, och då kanske lite samma situation som Ake är nu. Så ska vi gå in på honom då? Ja, precis. Den turkiska mittbacken Kabak har ju gjort det väldigt fint i Schalke, som då plockar honom, som Josef sa då, från Stuttgart. Där han har faktiskt gjort det väldigt bra i Schalke, som ja, har haft det lite tufft de senaste säsongerna och kommit in som en riktig ljuspunkt för laget. Jag vet inte exakt vilken formation de spelar och liknande och vilken roll han har. Jag ser bara inte honom som liksom den här... Alltså, det finns en anledning till varför Demiral och Söyüncü, hur man uttalar hans namn, liksom startar i Turkiet landslaget. Jag tror att det är från lite mer så här dominerande mittbackar. Jag ser honom lite mer som en så här kompletterande mittback i kanske en fembackslinje, Kabak. Och det är därför jag hellre skulle gå för Konate.
Men jag vet inte hur du ser på det. Jag tycker det är svårt att säga det så här tidigt. Han har egentligen bara haft den här säsongen i Schalke där han har verkligen satts på prov. Då flyttar vi till Italien med Inter som även var väldigt efterfrågat. Antonio Contes lag som har sett väldigt bra ut under säsongen. Trots det så finns det lite frågetecken, och vilka är de? Ja, det är wingbacks ändå. De har både Candreva och Young, och det är inga dåliga spelare, väldigt erfarna. Contes favoriter på ett sätt liksom. Vi vet att Candreva har varit med Conte ganska länge liksom, alltid från Italien och nu även i Inter. Det är oproportionerligt dålig kvalitet på de kanterna gentemot resten av laget. Det är det vi tänker i alla fall. Och då är det framförallt vänsterkanten som ja, det är största frågetecknet kring, och det är ju Ashley Young. Jag tycker inte alls han håller kvaliteten för ett lag som ändå ska loss om en ligatitel. Varför vi kom fram till Young då, det var ganska enkelt egentligen. Det var bara att tänka liksom, vem är bättre, Candreva eller Young? Young var sämre antog vi då. Så det är vänsterkanten vi kommer gå på nu. Sen ser vi även liksom förbättringspotential ganska enkelt i högerkanten. Vi har exempelvis en Monier som är utan kontrakt från vad jag förstår. Så man kanske kan gå för honom där. Var rent naturligt. Jag tror att de kommer göra det rent naturligt. Kanske inte direkt på vänsterkanten. Då är det lite sämre val. Inte så stort urval på spelare att gå efter. Och där har vi då tänkt att Robin Gosens ska vara bästa alternativet. En spelare som har fått komma upp lite utanför medias direkta blickar i ett Atalanta som har gjort det väldigt bra. Har gjort en jättefin säsong i år. Jag tror han har gjort 7 mål och 5 assist där på 22 matcher i Serie A. Så det visar att han kan göra väldigt mycket poäng från en ytterbacksposition. Det är ju väldigt viktigt att ha ett lag som spelar med så pass många spelare längre ner i planen att de kan kliva upp också och bidra med rena poäng också. En annan grej, jag trodde han var högerfotad. Jag har följt honom så länge, han är tydligen inte högerfotad. Men han kan göra väldigt mycket. Jag skulle se någon som är liksom dimensionell än vad kanske Kostic eller Marcos Alonso hade varit. Typ andra alternativ jag då tänkt ut. Det är bara det jag tänkt. Och en fördel med att han inte är ett så jättestort namn är kanske att man skulle komma över honom på en mer överträfflig övergångssumma. Just i dagens marknad där det finns så pass få väldigt duktiga ytterbackar så blir de väldigt dyra väldigt snabbt, även fast man betalar väldigt mycket mer än den direkta kvaliteten. Marcos Alonso är väl en Antonio Conte-favorit från sin tid i Chelsea och är ju det äldre alternativet på 29 år. Sen och även liksom där, känns lite som ett internamn, Marcos Alonso. Grejen bara liksom, vem hade varit bäst? Jag tror Gossens är yngst, jag är ganska säker på det. Visst, man betalar en viss summa, men du får väldigt mycket kvalitet av det. Jag ser någon som är mer dynamisk som sagt än vad både Kostic och Marcos Alonso är. Han är lite mer dubbelfotad. Han är väldigt fysiskt kapabel, vilket hade även varit en bra grej. För om man kollar på nu liksom Young och Candreva, de har bra uthållighet och liknande, men de har inte det. De är inte så fysiskt starka. Han skulle kunna spela vänsterback. Varför jag tror rent generellt att Interflytta hade funkat bäst för Gossens, det är normalt bara för att liksom wingbacks kanske inte alltid får en ytterbacksroll i landslag och liknande. Men i Contes fall så tror jag att han, om han ska bli bättre som tränare, så kommer han vara lite mer taktiskt flexibel. Mot vänster så kommer man nu ha en Eriksen förmodligen i tre man av mittfältet som ska ju vara tänkt att liksom flytta upp lite närmare strikers och liknande. Då kanske det är bra att man har någon lite mer fysiskt kapabel och svår att ta sig förbi än Young. Och där ser jag då Gosen som ett bra alternativ. Nu vet jag inte exakt hur det är i Tyskland. Då spelar man väl en fyrbackslinje. Så jag tror att det är lite bättre meriter för Gossens att spela i Inter än i Atalanta om man vill nu ta sig in och etablera sig i landslaget. Sen är det också alltid en tidsfråga. Jag skulle bli jätteförvånad om han inte får chans i tyska landslaget. Jag tror verkligen han kommer bli riktigt bra i den här Gossens. Det är det jag tänker på. Så kanske att Joachim Löw då får upp ögonen mer för honom då. Det är lite mer av en defensiv roll. Han skulle behöva göra lite mer än i typ Atalanta, skulle jag säga. Han är också väldigt svår att ta sig förbi. Så han hade funkat jättebra. Jag ser inte hur det inte hade funkat. Men då kliver vi vidare till en klubben som är en av Europas största någonsin. Och det är Real Madrid. Som har en åldrande tupp och har påbörjat sin generationsväxling då. Från den där fina säsongen när de vann Champions League 3 år i rad. Och det är väl anfallaren där som vi har hittat som är den
positionen som behöver förnyas mest. Ja, det gick ju bara på några sekunder innan vi kom fram till det här beslutet. Men Erling Haaland, liksom, jag gillar snabba, starka, långa spelare. Jag vet inte varför. Jag tycker bara verkligen om det. Man är så mångsidig. Från vad jag förstår är han väldigt bra med lagkamrater. Han kan länka upp spel lite som Benzema, men också väldigt smart kille. Han tar sig in i straffområdet. Han vet exakt vad han ska göra. Han är liksom på där på direkten liksom när målvakten tappar ut bollen eller någonting. Känns som en Los Blancos-spelare. Ja, som du nämner, han har ju verkligen den rätta mentaliteten. Det kan vara nästan lika viktigt som själva kvaliteten på spelaren. Jag tycker att det underskattas för ofta i just anfallen. Det är ändå den spelaren som ska vara högst upp på plan. Han ska på något sätt ändå leda laget framåt. Även om han inte är den största ledartypen i omklädningsrummet så måste han vara en ledartyp på planen. Jag tycker att Erling är bara att Haaland är den perfekta av den. Han har väl bara varit i Dortmund sedan januari eller något liknande. Men han känns lite som en sån här fantasy-spelare. Att han verkligen vill få ut sin karriär till Max liksom flyttar runt mycket och liknande. Så det känns som att han skulle kunna gå nu redan i sommar. Det skulle inte kännas konstigt. Och liksom, för Reals del hade han ju nog varit billigast redan då. Sen nämnde jag det även liksom, Jovic tror jag hade funkat i Dortmund, så kanske en bytesaffär eller något liknande. Bara för att dra ner priset kanske något sånt. Ja, absolut. Och som du säger, Jovic har ju bevisat sig på Bundesliga, så absolut. Ja, det var väl det alternativet vi hittade. Är kan vara inte lika profilstark spelare, det är Moussa Dembélé. Men trots det ändå en väldigt duktig anfallare som spelar i Lyon. I ett Real Madrid så skulle han vara det sämre alternativet. Men som vi vet så kan man inte alltid få den spelare man vill ha. Så jag tycker att han är en duktig spelare som har visat att han är mångsidig. Som nämnt i introt så har vi fått in väldigt många förslag på lag vi ska ha med i den här serien. Det är vi jätteglada över. Det finns dock ett par lag som vi tänker liksom, en spelare kommer inte göra skillnaden. Vi kommer behöva gå in lite mer ingående på de lagen och vara lite mer utredande. Lag som dessa är då till Barcelona, Milan. Så de kommer vi ha lite mer som en uppföljningsserie på. Ni kan såklart liksom nämna om hur ni vill att de videoserna ska se ut. Vem ska ta hand om dem liknande. Hur det ska bara se ut. Allmänt. Det är det jag tänkte säga i alla fall. Tack i alla fall. Ja, och med det sagt så ska vi avsluta det här avsnittet. Det var den andra avsnittet av den här serien. Ni kan hitta det första avsnittet på IT där uppe eller i beskrivningen. Kommer jag lämna en länk också. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Kommentera vad ni tänker och kommentera på, som sagt, på förslag på fler klubbar. Så ses vi i en ny video snart igen. Tack så mycket. Hej då! Hej då!